I Faderns, Sonens och den heliga Andens namn. Amen. Jesus Kristus är densamme, igår, idag och i evighet. Han är A och O, den första och den sista, början och slutet. All ära och makt tillhör honom i evighet. Amen. Kristus är uppstånden. Ja, han är sannerligen uppstånden. Kristus är uppstånden. Ja, han är sannerligen uppstånden. Kristus är uppstånden. Ja, han är sannerligen uppstånden. Thank you.
Nattens bön. Gud, du som låter natten lysa som dagen, låt oss få vandra med Jesus Kristus genom död till liv och förvandlas genom hans uppståndelseskraft så att vi kan vittna om att han lever. I Jesu Kristi, den uppståndes namn. Amen. Den heliga påsknattens texter ingår i Markus-serien. Och vi lyssnar först till den gammaltestamentliga läsningen som är hämtad i Daniels bok, det tredje kapitlet. Nebukadnessar blev ursinnig på Shadrak, Mesak och Abednego, och hans ansikte förvreds av raseri. Han gav order om att ugnen skulle göras 7 gånger hetare än vanligt, och han befallde några kraftiga soldater att binda Shadrak, Mesak och Abednego och kasta dem i den brinnande ugnen. De bands och kastades i den brinnande ugnen med mantlar, byxor, mössor och övriga kläder på sig. Eftersom kungen hade gett denna stränga befallning och ugnen hade blivit så fruktansvärt het, dödade lågorna de män som förde upp Shadrak, Mesak och Abednego. De tre männen, Shadrak, Mesak och Abednego, föll bundna ner i den brinnande ugnen. Plötsligt reste sig kung Nebukadnessar alldeles bestört och frågade sina rådgivare: var det inte 3 män vi kastade bundna i elden? Jo visst, konung, fick han till svar. Men nu, sa han, nu ser jag 4 män gå fritt omkring mitt i elden, helt oskadda, och den fjärde liknar ett gudaväsen. Så lyder Guds ord. Gud, vi tackar dig. Episteltexten läser vi i andra Timoteusbrevets 2 kapitel. Minns att Jesus Kristus, ättling till David, har uppstått från de döda enligt mitt evangelium, för vars skull jag far illa och till och med har satts i fängelse som en förbrytare. Men Guds ord har inte fängslats. Jag uthärdar allt för det utvalda skull, för att också det ska vinna frälsning genom Kristus Jesus och evig härlighet. Detta är ett ord att lita på. Ty vi har dött med honom, och vi ska också leva med honom. Härdar vi ut ska vi också härska med honom. Förnekar vi honom ska han också förneka oss. Är vi trolösa förblir han ändå trogen, för han kan inte förneka sig själv. Så lyder Guds ord. Gud, vi tackar dig. Thank you.
Öppna så era hjärtan till Gud och hör nattens heliga evangelium. Så skriver evangelisten Markus. När sabbaten var över köpte Maria från Magdala och Maria, Jakobs mor, och Salome välluktande kryddor för att gå och smörja Jesu kropp. Tidigt på morgonen efter sabbaten kom de till graven när solen gick upp. Och de sa till varandra: vem ska rulla undan stenen från graven åt oss? Men så fick de se att stenen var bortrullad. Den var mycket stor. De gick in i graven och såg en ung man i lång vit dräkt sitta där till höger, och de blev förskräckta. Men han sa till dem: var inte förskräckta. Ni söker efter Jesus från Nasaret, han som blev korsfäst. Han har uppstått. Han är inte här. Se, här är platsen där han blev lagd. Men gå och säg till Petrus och de andra lärjungarna: han går före er till Galileen. Där ska ni få se honom som han har sagt er. Då lämnade de graven och sprang därifrån, darrande och utom sig. Och de sa ingenting till någon, för de var rädda. Så lyder det heliga evangeliet. Vare du, Kristus. Kan förändra allt. I det mörkaste rum kan ett endaste litet ljus förändra allt. För ljuset bryter igenom det kompakta mörkret. I den mörkaste timmen kan en endaste strimma av hopp förändra allt. De beslut vi tar, den väg vi väljer att gå. En endaste liten, obetydlig kanske, gest av värme och kärlek kan betyda så mycket. För den som ser det, för den som känner det. De ljus vi tänder här i mörkret sprider ljus, och strålarna når längre bort, bortom vad vi själva kan ana när vi befinner oss på vår mörkaste plats. Mörker, hopplöshet och sorg. Det är något som jag tror att de flesta av oss på något sätt har berörts av det gångna året. Om vi inte drabbats personligen, så kanske det finns någon i vår närhet som har drabbats. Och oavsett pandemi eller inte, så är livet så att rädslan för mörkret, för döden, finns där. Att förlora dem vi älskar, det vi älskar. Och plötsligt händer det. Vi drabbas av sorgen, smärtan eller ångesten. Ingen tycks egentligen gå helt förskonad på livets vandring. Påsken är den kristna kyrkans största och nog viktigaste högtid. Utan Kristi död och uppståndelse, ingen påsk. De två hänger samman, död och liv, livet och döden. Som om de två förutsätter varandra. Men det betyder också
att när allt känns trolöst, hopplöst och bortom förändring, så finns det hopp. Hur hopplöst och mörkt det än kan vara. Vissa skeenden som drabbar oss människor gör tron på livet och kärleken som mest tydlig. Som att den reser sig upp ur skärvorna och skuggorna i det mörka. Som medvandrare i tron på det kärleksfulla livet sluter vi upp med ljus och värme. Det gör vi. Det här året som gått har drabbat hela människan. Ingen har gått förskonad. Somliga kriser och prövningar drabbar oss alla. Som pandemin, men på så många andra sätt också. Avskyvärda brott, skoningslösa orättvisor, katastrofer och tragedier. Men då händer det någonting med oss människor när vi blir vittne till det förödande, till mörkret, till döden. Då vill vi människor sluta upp. Vi vill tända ljus, visa omsorg och kärlek. Det är som om någonting inuti oss reser oss och får oss att räta våra ryggar och sträcka på våra huvuden. Vi gör det så att vi kan fortsätta tro att död och ondska inte får sista ordet. Ett helande mitt i det svåra. Det ligger på något sätt ilagt oss var och en vilja för det goda, för det ljusa, för hoppet och för kärleken. Det är också det vi säger till vår medmänniska som mår dåligt, som inte orkar tro på livet. Men vi säger att det finns lindring, det finns hjälp, ljus och framtidstro. Även om ångesten sätter sina klor i vår livsande. Men det blir bättre. Och vi säger det därför vi längst inuti oss själva vet att vi måste tro att det blir bättre. Döden och mörkret har inte sista ordet. Och sakta, sakta, gradvis så återvänder tron på livet. Det kan ta tid och vara väldigt svårt och mödosamt, men livet hänger sig envist kvar. Vad är det som gör att vi orkar fortsätta tro trots de förluster och prövningar som vi drabbas av som människor? Kvinnorna kommer till Jesu grav. De finner och de vet inuti sig att Jesus är död. Han är död. Han har dött. Men de möts av budskapet att Jesus inte längre finns där. Han har uppstått från döden. Det omöjliga har skett. Och kvinnorna fylls av rädsla. De springer därifrån, darrande och utom sig. Inför det som har skett, det obegripliga, så drabbas de av oförstående. För det den vita mannen säger till dem är egentligen helt omöjligt. Men av någon anledning så tar sig kvinnorna därifrån. Fyllda av såväl bävan som förväntan. Att döden kanske inte har segrat. Kanske vågar de tro att Guds kärlek till människan är större än dödens makt över livet. Kärleken är större än allt det onda. Påskens budskap är så ogreppbart stort
Och hur många ord vi än försöker använda oss av för att beskriva det, så måste vi uppleva det med våra egna hjärtan. Precis som alla aspekter av tron och relationen till Kristus. Det måste kännas och upplevas i våra egna liv och med våra egna hjärtan. Livet segrar. Ljuset har en gång för alla besegrat döden och slutet. Prova att släppa fram den tanken i ditt liv och hjärta, så att det får bli påsk också i ditt liv. Så att påskens frö kan sås också i ditt inre. Uppståndelse och nytt liv är möjligt, för att Gud en gång för alla brutit det oändliga mörkret. Jag tror att det här fröet ligger långt inom oss själva redan från början, men att vi måste nära det och ta hand om det, få syn på det. För vi är alla skapade i kärlek. Vi finns till och Gud älskar oss. Det finns ett band mellan oss och Gud och mellan livet i sig. Det finns ett frö av kärlek, liv och därmed uppståndelse i oss alla. Och detta frö växer för varje gång vi sluter upp när mörkret drabbar någon av oss. Detta frö finns till för att Jesus dog och uppstod för oss alla. När ditt frö, sprid ditt ljus och kärleken överallt där det behövs. Det är att leva i Kristi uppståndelse varje dag. Kristus är uppstånden. Ja, han är sannerligen uppstånden.
stämma in i kyrkans trosbekännelse. Vi tror på Gud Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige Ande, född av jungfru Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nedstigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himmelen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror också på den heliga Ande, en helig allmänlig kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv. Låt oss vandra i dopets nåd på Kristi väg med påskens ljus i våra hjärtan och våra händer. I Jesu Kristi namn. Amen.
upplyft era hjärtan till Gud. Vi upplyfter våra hjärtan. Låt oss tacka Gud, vår Herre. Alena Gud är värd vårt tack och lov. Ja, sannerligen, du ensam är värd vårt lov. Allsmäktige Fader, helige Gud, dig vill vi prisa och välsigna genom Jesus Kristus, vår Herre. Honom har du uppväckt från de döda och så fött oss på nytt till ett levande hopp. Det gamla är nu förgånget, den fallna skapelsen återlöst och livet har trätt fram på nytt i honom. Därför strålar hela världen i påskens glädje och därför sjunger vi din ära och förkunnar ditt lov utan ände. Han gav sitt liv för oss. Han älskade oss till det yttersta, till döden på korset, för att vi skulle få leva. Den natt då han blev förrådd tog han ett bröd, tackade, bröt det och gav åt lärjungarna, sa: tag och ät, detta är min kropp som blir utgiven för er. Gör detta till min åminnelse. Likaså tog han bägaren, tackade och gav åt lärjungarna och sa: drick av den alla. Denna bägare är det nya förbundet genom mitt blod som blir utgjutet för många till syndernas förlåtelse. Så ofta ni dricker av den, gör det till min åminnelse. Din död förkunnar vi, Herre, din uppståndelse bekänner vi till dess du kommer åter i härlighet. O Gud, sänd din heliga ande att välsigna oss och dessa gåvor som är Kristi kropp och blod. Tack för att vi här och nu får möta dig. Tack för din öppna famn och för löftet att vi en gång ska få fira måltid vid ditt bord i ditt rike. Amen. Vi ber tillsammans den bön som Jesus Kristus själv har lärt oss. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat, låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Brödet som vi bryter är en delaktighet av Kristi kropp. Så är vi, fastän många, en enda kropp, ty alla får vi del av ett
och samma bröd. Herrens frid vare med er. Välsignelse. Herren välsigne er och bevara er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vände sitt ansikte till er och give er sin frid.
I Faderns, Sonens och den heliga Andens namn. Amen.